så ska vi återigen få följa med David Copperfield till hans magiska värld. Och sista gången vi får se denne illusionernas mästare är faktiskt på själva midsommarafton klockan 8:55. Och då blir det också ett extra långt program på drygt 2 timmar. Men ikväll får vi se en minst sagt eldig föreställning och dessutom en välkänd gäst, nämligen Wayne Gretzky.